skog. Robotar och Lea ska allihopa ut till parken. Vi ska leka! För lek och skoj och bygga någonting skoj. Det är på motor och en hum. Här kommer Leo, hej! Och vännerna med. Leo! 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 Leo. Lastbilen Leo. Leo och Lea bygger ett sandslott. Nu är det klart! Oj, så fint det blev! Och här är en båt. Den röda roboten styr båten. Och de andra robotarna försöker köra om den. Men vem är snabbast? Försiktigt! Pang! Den blå roboten körde rakt in i sandslottet. Gick det bra? Roboten mår bra, men sandslottet blev tyvärr förstört. Vänta bara tills jag får tag i dig, hörru! Scoop blev väldigt arg. Kom tillbaka! Var inte arg, Scoop. Sluta jaga robotarna. Hörru du, det där hjälper inte alls. Då lagar vi det. Det var ju en bra idé. Ni kan bygga ett nytt sandslott tillsammans. Då sätter vi igång. Scoop samlar ihop lite sand. Lifty har hittat en flagga till tornet. Hörru robot, kom och hjälp mig. Men oj, en våg kom och svepte bort bron. Vare sig vi lagar den eller inte, kommer den ändå spolas bort till slut. Lifty, det är ett sandslott och de rasar alltid ihop. Men vi kan kanske komma på någonting. Jag kan rita en teckning av det. Då finns ju slottet kvar för alltid. Lea, vänta! Vi kan väl ta ett foto på sandslottet? Ja, och ta en bild på mig också! Men Leo, då måste du ju ha en kamera. Vilka delar har du med dig? Ett kamerahus. En grön zoomknapp. En lins. En display som man kan se bilderna på. En rem. En blixt som man kan fota i mörker. En timer och den viktiga röda knappen. Det är med den knappen man tar bilderna. Och gummisidor så man inte tappar kameran. Och ett batteri. Nu är kameran klar. Jag vill börja! Scoop ska vara fotograf. Le och säg omelett! Bilarna var inte beredda. Vi försöker igen. Alla kan ställa sig vid sandslottet. Lyft dig lite närmare sandslottet! Är ni med nu? Scoop funderar på någonting. Han var inte med på bilden. Vi testar så här istället. Men alla syns inte på bilden. Får jag försöka? Va? Vårt sandslott! Oj då. Scoop, du kan väl låta Lea ta en bild? Hon vill också vara fotograf. Nu är Leo fotograf.
Jag med. Och den röda roboten. Bra gjort allesammans. Men hur får vi med allihop på en bild? Det finns ju en timer. Ja, såklart. Ni måste sätta kameran på ett stativ och starta timern. Och sen tar kameran en bild på er allihop. Lifty, har du ett stativ? Leo, du får välja. Vill du hänga kameran på ett fiskespö? Vad sägs som en hockeyklubba? Nej, det fungerar bäst med ett stativ. Sådär. Då kan man rikta kameran för att få en bra bild. Nu åker vi och tar några bilder. Leo, titta på displayen och säg var alla ska stå. Robot, lite till höger. Inte alla på en gång. Så. Lite åt vänster. Stopp. Skop, sätt dig ner. Vad? Sätt dig ner. Leo, kom hit. Timern är igång. 5, 4, 3, 2, 1. Där tog den bilden. Vi tar en till. Lifty och sko. Robotar och Lea ska allihopa ut till parken. Vi ska leka. För lek och stoj och bygga någonting skoj. Det går motor och en hur. Här kommer Leo, hej. Och vännerna med. Leo! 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 Lastbilen Leo. Det här är flygplatsen. Lastbilen Leo och hans vänner väntar på ett flygplan. Och under tiden leker de lite. Robotarna leker kull. Flyg nummer 1, 2, 3 är försenat. Vad är det som händer på landningsbanan? Tankbilen fyller planet med bränsle. Vi ska nog starta snart. Robotarna är trötta på att vänta. De ritar roliga ansikten på de isiga fönstren. Puttas inte, robot. Alla får plats vid fönstret. Den blå roboten har hittat en boll. Oj! Men, oj, den ramlar nästan. Robotar, ni får inte spela fotboll i terminalen. Ni hade nästan sönder kopparna. Och ni skyller på era vänner. Robotarna är ledsna. De tycker att det är tråkigt att vänta på planet innan de ska flyga. Vad ska de nu hitta på? Titta! Den lila roboten har hittat en leksaksbil. Ska ni leka med den? Nu är de glada igen. Flyg nummer 1, 2, 3 är inställt. Men det är ju vårt flyg. Nu kan vi inte flyga iväg. Konstigt. Det har slutat snöa. Vi åker och kollar. Bra idé, Scoop. Flygplanet står på sin plats, men det är täckt av snö och istappar. Roboten försöker slå bort en istapp med en kvast.
Men oj, vi kan inte flyga med is på vingarna. Va? Bli inte ledsna. Scoop vinkar. Han och Leo har kommit på någonting. Här kommer delar till ett nytt fordon. En avisningsmaskin. En avisningsmaskin? Så spännande! Chassit. Ett orange flak. En hytt. Och hjul. Bromsljus. Och strålkastare. Och varningsljus. En kontrollpanel. Och kanonen som sprutar avisningsmedel. Den röda roboten sitter i förarsätet. Den blå roboten kommer styra kanonen och spraya planet. Robotarna vill gärna skölja bort all snö och is från flygplanet. Oj, vi har glömt att fylla tanken med avisningsmedel. Lyssna! Alla måste leta. Robotarna hämtar varmt te. De tror att de kan hälla det i tanken. Och Scoop tänker hälla i saft, minsann. Men Lifty vet vad som krävs. I behållaren finns en särskild vätska. Och om de sprayar planet med den kommer den smälta all is och snö på flygplanet. Det där fungerar inte. Ja, okej. Hurra! Leo är väldigt glad för Lifty har hittat rätt vätska. Robotar, nu sätter vi igång. Kanonen fungerar. Nu kan vi börja avisningen. Sätt på den! Titta! Isen på planets vingar smälter nu. Bra jobbat, robotar! Äntligen är alla istapparna borta. Flyg 1, 2, 3 är klart för start nu! Alla passagerare är välkomna ombord. Bilarna är på väg upp för rampen. Motorerna startar. Och nu är planet i luften. Trevlig resa, flygplanet. Lifty och Scoop, robotar och Lea ska allihopa ut till parken. Vi ska leka! För lek och skoj och bygga någonting skoj. Det är på motor och en hus. Kommer Leo, hej! Och vännerna med. Leo! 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 Leo. Lastbilen Leo. Hej, Scoop! Det är väldigt molnigt ute idag.
och blåsigt. Se på alla löven. God morgon, Scoop. Ska vi åka? God morgon. Ja, visst. Vi åker nu. Jag hoppas det inte regnar. Idag ska bilarna ut på en picknick. Sådär. Kakor! Nu kommer Lea bli glad. Mängder av löv har fallit på flygplanet och robotarna får inte bort allihop. Men oj! Roboten ramlade i en hög med löv. Hejsan! Är ni redo att åka? Ja, vi har inte tid. Det är så jättemånga löv här. Och flygplanet måste sopas rent. Vi kan ställa in planet i hangaren. Men hangaren är väldigt gammal och rostig. Men oj! Jag visste inte att vi hade en hangar. Jag tycker vi ska måla hangaren. Den saken kan jag ordna lätt. Oj! Jag kanske ska hjälpa dig med det. Då sätter vi igång. Scoop och Lea kan måla hangaren, så tar vi hand om planet. Den blå roboten sätter sig i planet. Han ska vara pilot. Men när propellrarna snurrar blåser robotarna iväg. Stäng av planet. Är det bästa sättet att flytta ett flygplan på? Nej. När man flyttar ett flygplan behöver man en bogsertruck. Det stämmer, Leo. Lasta nu av alla delarna så ska vi bygga en. Det här är chassit. Hjulen. Hytten. Dörrarna. Och varningsljusen. Förarsätet. Och ratten. Strålkastarna. Och hållarna för planets framhjul. Den blå roboten har satt sig i förarsätet och är på väg att bogsera flygplanet. Oj då! Vi har ju glömt vindrutan. Stopp! Jag tror jag såg rätt delar i hangaren. Ska vi hämta dem? Ni orange. Jag tycker det passar bättre. Nej, mörkblått. Jag får väl måla själv istället. Ge mig färgen. Nej. Vad bråkar ni två om? Det är han. Han bara... Lea stänkte en massa färg på mig. Hon vill måla dörrarna orange. Jaså? Och du? Jag tycker mörkblått. Orange passar mycket bättre. Men vet ni? Vi kanske kan måla med båda färgerna. Förlåt, Scoop. Bra idé. Här är delarna. Det stämmer. Vi behöver en vindruta. Är det den, Leo? Nej. Den här då?
Och vad är det här? Det är vindrutan! Tack, Lifty! Leo åker iväg med vindrutan till bogsertrucken. Men oj då, det har börjat regna. Ni måste skynda er nu. Robotarna står under sina paraplyn. Den blå roboten ser någonting. Det är Leo och Lifty som kommer med vindrutan. Nu är boxertrucken äntligen klar. Vi kopplar den till planets hjul och kör till hangaren. In med dig! Lysande! Nu står planet i hangaren. Vi får vänta tills det slutar att regna. Och nu blir det kakor! Ja! Titta! En regnbåge! Det har slutat regna. Det här var en fin picknick!